de olika objekten som finns här så har de ju lite olika för- och nackdelar. Vissa ligger väldigt bra till när det gäller Ski & Scout, men kanske har en lite sämre läge då när det gäller, som jag säger, skoteråkning. Vissa objekt i Hemavan funkar rätt bra med anknytning till skoterleder. Och sen så är det ju lite frågan om vad det är man tycker bäst om. Är man här för längdåkningen så kanske det är vissa delar av byn som funkar bättre. Och är det utförsåkning så kanske det är andra. Om man är då en person som tycker mest om skidåkning eller, och utförsåkning, då kanske det är jättebra att ha en lägenhet inne i Hemavan eller Tärnaby. Är du en person som inte har så mycket tid utan bara vill komma hit upp och njuta, då är det bättre att köpa en lägenhet. Men är man då en person som vill använda stugan mycket året om, och om man tycker väldigt mycket om skoteråkning och sånt, så kan det ju vara nog så intressant att köpa någonting utanför, då det är mer lättåtkomligt för skoterkörning. I Hemavan och i Tärnaby är det ju relativt enkelt att hyra ut. Sen får man ju prata med de här uthyrarförmedlarna om vad man kan räkna med att få in på en säsong. När det gäller objekt utanför Hemavan och Tärnaby så finns det inte samma organisation, utan då får man på något sätt ordna det på något eget sätt.